Sommar, sommar, sommar. La, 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 la. Det är du, Eva. Ja, Monique. Har vi egentligen något kaffe till sommarkaféet? Jajamensan, det har vi. Ja, det är fint. Massor med kaffe till sommarkaféet. Så startar det 28 juni. Ja, men, har vi någon mjölk också? Jajamensan, det finns mjölk för alla åldrar.